för att garantera likvärdiga möjligheter för alla barn. Att praktiker och situationer som följer stereotypa mönster handlar ofta om vardagliga situationer. Och det är just därför vi kan skapa förändring i vardagen. Hur vi kan förverkliga jämställdhet och jämlikhet i vardagen med barnen. Ni får tips på metoder och konkreta övningar.